Välkomna till IA-vloggen och våra äventyr. Nu har vi tagit oss till Åselvikens naturreservat strax söder om Valdemarsvik. I det här naturreservatet finns det ungefär 60 cacher som vi ska ta och det är liksom en välskött vandringsled med vindskydd och toalett. Sen kan man ju bada från de här klipporna här också i Östersjön som är här bakom mig. Hit tycker jag ni ska ta er. De här cacherna är en del av en geoart som är formad som en fjäril. Och så ska man lösa lite pussel för att kunna få slutkoordinaterna till det. Nu har vi kommit fram till en cache här som är normal. Det gillar jag. Jag tror du behövde en sån idag, va? Ja, jag ser den också. Akta för ormar. Ligger den här? Nej. Ja, jag har hört att det är någon galning nere i Varberg som släpper ut pytonormar. Ja, kungskobra. Vad det var. Ja, det är det sista jag vill stöta på. En stor jäkla pytonorm, en kungskobra. När man går i de svenska skogarna, där hör de inte hemma. Nej. Så där spårar vi ner den. Alla cacher är numrerade. Och så fint så man liksom vet vart man ska någonstans, så man går i rätt ordning. Eller man kan gå åt olika håll. Man parkerar längs med Baklänges som vi gör. Ja, man kan göra som vi, gå baklänges, man kan gå framlänges. Vi har parkerat mitt i och så går vi en rund så och så ska vi gå tillbaka till bilen och käka lunch och så går vi den andra svängen. Men ni kommer få hänga med på hela turen så det löser sig. Nu ska jag ta en liten bild här också, det är alltid nice. Och föreviga. Så hittar ni lite bilder sen på Instagram. Så gå in där och följ oss. Var tog hon vägen nu? Ska vi däråt? Vi går stigen. Den här delen som ligger här längs med vattnet är lite mer kuperad. Och idag så är det också lite ruggigt, det regnar och har sig så att man bör vara lite försiktig med de här hala bergshällarna. Andra delar av vandringsleden går genom kohagar. Så vi får se om vi stöter på någon kossa. Annars tycker jag att det här är en väldigt välskött leden. Då är vi framme vid nästa cache. Den ska vara här någonstans. Frågan är vart. Så svårt ska det inte vara. Spång var det jag trodde. Spång. Ja. Spång. Ser den på backen. Gör du? Inte vart den har varit, men nu låg den på marken. Den kanske har legat under spången eller uppe på. Vi ska gå vidare här längs med vandringsleden. Nästa cache är 180 meter bort. Om det stämmer här nu så har vi gått 1,8 kilometer. Vi parkerar ju där borta. Det lät långt. Kan nog stämma. Jag tror inte det är parkeringen som vi står på. Nej, det kanske inte är. Nej, det kanske en den annan. var inte utmärkt som parkering. Ja, det kanske är en annan parkering. Ja. Vi ska ju ända ner till vattnet, till någon strandkant. Jag tror nog att det är vägen ner till den som är 3,5. Borde det vara, för det här var ju ganska... Här ska där. Nej, där. Kolla. En cache med en riktigt vacker utsikt. Cachen är återställd och det är dags att gå tillbaka till vandringsleden. Vet du att jag hörde någonting ganska konstigt på nyheterna. Frågan är hur mycket sanning det ligger i det. Algblomningen. Ja. Den kan öka utav att vi kissar i vattnet. Det är säkert sant, men en för liten del av
Det stora havet. Ja, men så är det nog. De gjorde ett test liksom på så här. De visade liksom med 2 burkar. En som var inte vatten som någon hade kissat i. Och en som vatten hade kissat i. Och det var jättestor skillnad. Fick ni lära er något nytt? Nu återgår vi till ämnet. Nu har vi kommit ifrån klipporna och Östersjön och bet oss in i en tät skog full av granar och tall och lite olika lövträd. Sen ser jag också att det finns en väldigt mycket blåbärsris här. Inte så mycket blåbär dock. Kan vara så att de flesta har varit här och plockat. Det är ju blåbärssäsong nu och den har varit väldigt bra i år. Så det är ju liksom väldigt varierad terräng här på den här vandringsleden. Och det finns någonting för alla. Gillar man att vandra så är det perfekt. Och har man med sig korv eller någonting annat att grilla så finns det ju platser för det. Det som kan vara bra att känna till om man är hundägare är att hunden behöver vara kopplad om man går igenom betesmarker. Ja, nu har vi gått den norra delen av Åsvikslandets naturreservat. Det tog oss 2,5 timmar att ta oss runt. Så nu är vi trötta och ska ta och käka lite mat. Hon håller på här med stormköket. Och det blir frystorkat till lunch. Och till efterrätt så blir det kladdkaka ifrån skafferimat.se. Det ska bli riktigt spännande att prova. Jag har aldrig någonsin provat en sån här. Man ska blanda pulvret med 2 deciliter vatten. Låt blandningen stå i 10 minuter och sen ska man steka den och sen ska det bli kladdkaka. Sen tänker jag att vi ska ha lite sprutgrädde tror jag. Det blir riktigt gott. Vi ska prova det här nu. Vi ska ta och blanda ihop det och se hur det funkar. Det har varit ett matlagningsprogram av det här. Geo-vloggen bakar. Det har jag inte gjort som någon riktig tv-kocken och förberett heller. Så jag har ingen färdig kladdkaka. Det får vi hoppas på att det här blir bra. Det börjar liksom bli en ordentlig smet av det här nu. Ja, vi testar och kör den här. Men nu ska det här stå i 10 minuter. Och här smittar vi in det med matfett för att göra kladdkakan redo att hamna där i. Och sen ska den stekas på låg värme en stund. Nu är det dags, nu är det dags. Och börja steka kladdkaka. Passar ju perfekt där. Nu är det igång och det bubblar så fint. Det blir spännande i det här. Se hur det smakar. Nu är det klart. Då ska jag sätta Karisen på och dekorera den här så fint. Tada! Där, åh så jävla snyggt. Ja, men det där blir ju... Ja, jag är som ett litet barn här nu. Det är jättespännande. Får jag provsmaka då? Ja. Ja, du, den här var ju riktigt god alltså. Och är man ute i fält så... Ja, då gör den här massor. Mycket chokladsmak. Tillsammans med grädde, vet du. Det, Riktigt så här kladdig. Ja, riktigt kladdig var den. Sen nu var jag så sugen, men man kan med fördel låta den stå en stund och stena till. Men jag var ju så sugen. Ja, vi ska fortsätta äta lite på den här nu, sen ska vi ge oss ut på den södra delen. Nu är vi mätta och belåtna. Och temperaturen har gått från 10 plus till ungefär 16-17 grader. Så mössan har åkt av och skaljackan har åkt av. Det har slutat regna. Det är underbart. Ger vi oss på den södra delen av det här naturreservatet. Den här delen av vandringsleden är lite mer kuperad. Vi är nu uppe på ett berg lite högre upp så här. Och vi ska ta oss ner till det andra berget där borta. Och kanske är 34 meter bort. Jag ska försöka ta mig ner här för stupet.
Ja, benen börjar bli trötta. Nu ska vi se vart jag ska någonstans. Oj, jag har nästan gått för långt. Där. Vi ska se om jag har någon ledtråd. Tall! Jag slog knät i något. Nej, det känns som att man blir klumpig nu också när man är trött. Då har vi ju liksom vilat en stund och det här är bara början på den här slingan. Då var jag inskriven och klar, då ska jag stoppa tillbaka den här och återställa den. Men jag måste ju säga att det är väldigt fint här. Väldigt fint. Och väldigt lugnt. När vi höll på med lunchen så kom det en del bilar som stannade vid parkeringen och sen så begav de sig ut i skogen. Vi har inte sett några av dem än. Då ska vi se då vart nästa är. 150 meter bort. Och nu har jag ju kommit ifrån stigen så att jag ska se om vi kan komma tillbaka till den. Det är väldigt mycket berg här. Där ser jag den orangea markeringen. Så jag tar sikte på den och försöker ta mig tillbaka till stigen. De här är jätteviktigt att hålla reda på när man går en vandringsled. Följer man dem så kan man inte gå vilse. Så där då har vi kommit fram till nästa cache helt enkelt. Det ska vara vid en stor en. Ser några enar här. Frågan är vilken som är den stora enen. Vi har en en där och en en där. Vi tar den där uppe. Den tror jag ser bra ut. Nej. Nej. Där! När man är på väg att ge upp, då de visar sig. Det är så varmt nu. Det är en helt annan temperatur mot den som var på förmiddagen. Då alltså, det var den hittad. Det har blivit en hel del idag. Många mystar. Ja, jag måste nog säga att det här var väldigt fint naturreservat som har det mesta att erbjuda. För det mesta lätt till terräng att gå i. Men det sagt så har vi nu kommit fram till nästa cache. Som jag tror sitter i en men jag kan ha fel. Enligt ledtråden sitter den i en fallen ek. Så att, ja, det var ju fel. Och en fallen ek har vi här mitt framför mig. Ser ut att vara lite högre upp. Nu börjar jag bli jättesnurrig. För jag tog er till eken som är där uppe på berget. Onödigt att gå upp för ett berg när det inte finns någonting där. För när jag kommer dit så visar koordinaterna att det ska vara 20 meter häråt. Så jag går hit. Ja, och mycket riktigt då. Här finns en fallen ek. Och här hänger den. Jag tror nog att jag börjar bli lite trött. Men det borde man kanske bli efter en 3 timmars vandring. Skriver rätt datum och namn i alla fall. Det klarar jag av. Då var den fixad. En smile-gubbe på kartan. Ska vi se om vi kan ta oss ur den här kohagen. Vi ser slutet där borta. Så där, och pilen visar däråt. Då går vi åt det här hållet. Nu har vi tagit oss långt ut på en udde. Oj, det blåser lite också. Nu kommer vi riktigt nära vattnet. Och här ska det ju såklart att finnas en cache. Tall kanske? Den sitter i en tall. Men vilken tall då? Det finns ju flera tallar här. Jag ser nollan har jag däråt. Det borde vara den där. Vi ska se om vi kan ta oss runt den. Nej, inget. Jag tror jag skiter i det där istället och tar ett bad. Här ser ju riktigt inbjudande ut. Åh. Jag får väl ta lite reda på den där cachen. Där sitter det något ju. Då var den klar.
Då är det bara att återgå till stigen som är i den riktningen. Jag älskar verkligen sådana här utsikter. Det här ger mig lugn och ro i själen. Vi tar en bild. Vad tycker ni om sådana här skärgårdar? Gillar ni sånt ni med det? Om ni gillar sådana miljöer så börja med att klicka på prenumerera. Och sen så bege ner till det här området helt enkelt och vandra lite. Nu ska ni få ett riktigt bra tips av mig. Ni har varit ute och vandrat så här och känner att ni är jättevarma. Ni orkar knappt stå upp och ni orkar inte ta er vidare på vandringsleden. Ta ett bad. Svalka ner kroppen och ta det lugnt. Jag gjorde det precis och jag är en helt ny människa. Så nu är jag beredd att ta mig an nya utmaningar. Som den här cachen som ligger nu 2,5 meter från mig. Borde vara här in. Det ser ut som en nedtrampat här. Ja, nu sitter den ju. Ni kanske hörde på mig också att jag är mycket piggare nu än vad jag var för en stund sedan. Så gör så nästa gång ni är ute. Ta ett dopp i det blå bara. Släng av er kläderna och njut av livet. Cachen är återställd nu i alla fall och vi ska ta oss åt det hållet. Nu kommer vi ut på en lite bättre väg. Man kan säga att det är en bilväg. Det är inte stiga längre. De här turerna vi har gått då går ju liksom, man kan säga att det går som en cirkel så här. Och sen går det en bilväg emellan den cirkeln. Och vi gick den övre delen av cirkeln förut. Och nu tog vi den under delen. Och nu ska vi ta bilvägen tillbaka. Där har vi bilvägen jag pratar om. Så nu är det ganska lätt terräng tillbaks. Och det är bra att avsluta med det om man är trött i benen. Då har vi kommit fram till rundans sista cache. En ganska uppenbar stig här som visar vägen till cachen. Vi ska se om den tar mig fram. Ja, titta där hänger den. Där. Ja. Där var den. Då var den loggad och återställd. Tänk att vi tar oss tillbaka till bilen för det är en bra bit dit och så ska jag summera den här rundan. Se hur lång tid den har tagit och hur många cacher vi har tagit. Men jag tänker att vi snabbt spårar dit bara. Yay. Vi har tagit oss tillbaka till bilen. Och innan vi säger hej då till varandra, då tänkte jag att jag skulle summera turen. Vi slutade på, herregud, 25 784 steg. Där är ni. 17 kilometer. 67 cacher. Och sen var vi ute i ungefär 7 timmar tog den här turen inklusive pauser och lunch. Ja, en rejäl tur. Men jag rekommenderar er att åka hit och ta den här fjärilen. Bra terräng att gå i. Vacker miljö. Tack så mycket för att ni tittat. Och vi hörs ju snart på nya äventyr någonstans i världen. Hej då med er. Och du, glöm inte prenumerera, gilla och dela. Hej då! Och gilla hennes Instagram. Här.